förbereda frukosten kvällen innan. Ja, frukosten är förberedd. Packat, lagt fram kläderna på kvällen innan som man ska ha på sig. Alla barnen har duschat kvällen innan så man inte ska behöva duscha 5 personer på morgonen. Det är skönt att undvika. Beställ taxi i förväg så vi vet när den kommer. Det är typ som sån här. Ja, den är bra. Då vet vi att då ska vi åka och det finns ingen. Checkat in har vi gjort dagen innan. På gå in på nätet. SAS hemsida. Bara checkar in direkt med bokningsnumret. Det är rätt smidigt. Absolut. Speciellt när vi är så många så vill man gärna säkerställa att vi sitter tillsammans. Ja, på planet brukar du kunna sova och så pyssla. Tycker du är roligt. Rita. Leka med mammas telefon. Ja, jag kommer lyssna på musik i min mammas telefon. Sen beror det på, men om det är en längre flight så finns det ju tv. Du brukar inte titta på någon film. Men ni somnar alltid. Ni ser aldrig en hel film. Jo, jag ser.